Hej! Nu är vi framme vid första delen av kapitel 2.2 som handlar om cirklar. Först blir det lite begrepp. Här är en cirkel. Det som bestämmer cirkeln kallas till cirkelns periferi, det vill säga det som utgör själva cirkeln. Mittpunkten av cirkeln kallas både mittpunkt och medelpunkt. Den finns alltså i mitten på cirkeln. Om du drar en sträcka från mittpunkten, medelpunkten, ut till periferin, så det kallas för radie. Avståndet alltså från medelpunkten till periferin är cirkelns radie. Om du däremot drar en sträcka som går från ena sidan av periferin eller till andra sidan och går igenom medelpunkten, det vill säga i princip två stycken radier ihop, men det viktiga är att det går genom medelpunkten, så heter det diameter. För att inte bli förrådigt så tar jag en ny cirkel. Får vi nya begrepp i den. Det här som går från periferi till periferi men behöver inte gå genom medelpunkten så kallas till en korda. Och det område som den begränsar, det vill säga det område som blir här, så det är ett segment. Och den sträck av cirkeln som blir begränsat av den, så det kallas till båge. Så det finns egentligen av en korda så blir två stycken, så det här är ju också ett segment på andra sidan och en båge. Så det är alltid två stycken segment när man ritar en korda och två stycken bågar. Och det här har man sätter två stycken radier, ritar ut som går genom, startar från medelpunkten, en radie dit och en radie dit, så det begränsar någonting som kallas till sektor. Och nu ska du få lite övning i användning av din passare. Och bäst övning får du genom att du nu går efter din passare och din geotriangel. Sätt paus om inte du annars hinner. Och så gör du det här samtidigt som jag förklarar. Tre exempel. Första exempel. Rita en cirkel vars diameter är 4 cm. Diametern är 4 cm. För att kunna rita en triangel så måste vi veta alltså vad är radien. Om diametern är 4 cm, det är ju två radier, alltså dubbelt upp, så delar det med 2 så får vi veta vad radien är. Så radien är alltså 2 cm. Och så mäter jag upp på linjal 2 cm där. Ritar en prick var jag ska ha medelpunkten och så ritar du din cirka. Sen när du ritar klart så skriver du in i den bild du har gjort vad som frågades efter uppgiften. Jo, det frågades efter diametern, så då skriver jag in den informationen. Alltså diametern är 4 cm. Följande uppgift. Det vill säga på vilket sätt man kan utnyttja sin passare. Vi ska rita en godtycklig sträcka AB. Godtycklig betyder alltså att den får vara hur lång som helst. Bestämmer den någonstans här. Där är min sträcka AB. Sen står det att rita en punkt A. A med en liten streck därefter så betyder alltså att det är en kopia. Det är inte den ursprungliga utan den kopia som ska föreställa som samma men på ett annat ställe. Någonstans bredvid sträckan. Jag sätter den punkten där. Nu ska jag parallellförskjuta sträckan så att den avbildas. Det vill säga den här sträckan så ska jag flytta hit. Parallellförskjuta betyder att den nya sträckan ska vara parallell. Men den här punkten ska nu vara där. Och då ser du att den här B-punkten måste ju komma någonstans här. För den ska ha exakt samma lutning och exakt samma längd. Och det här kan man göra med hjälp av sin passare. Mät först hur mycket A har flyttat. Det vill säga sätt picken vid. Mäter avståndet mellan mitt ursprungliga A och den nya A. Där. Håll passaren samma. Och så flyttar du picken till B och drar en båg. För du vet att nya B ska komma någonstans på den här bågen. Jag får kanske lite längre för säkerhets skull. Så. Och sen mäter du med passaren hur lång är din sträcka. Picken vid A och penna
så där. Och så här lång är din sträcka, då ska den ju vara lika lång här också. Så sätt picken vid A och så ritar du ett var skär linjerna varandra. Det där är din nya punkt B. Fick den avmätt så där. Och sen kan man rita linjen med hjälp av en linjal. Så där är alltså hur du använder dig av passaren för att flytta någonting och för att skapa någonting som är parallellt. Förra gången visade jag hur du använder de här sträckorna, men nu så visar jag alltså hur du använder passaren till hjälp. I C-fallet så ska vi rita en sträcka CD och nu ska jag visa hur du använder passaren för att räkna ut mittpunktsnormalen eller visa var den är. Förra gången så visade jag hur du gör med den här geotriangeln och nu tar vi det med hjälp av en passare. Ritar igen en linje, en sträcka, ursäkta. Ingen skillnad hur lång den är eller hur mycket den lutar. Se, det ska där stå. Du kan se det. Och nu ska jag visa hur du tar mittpunktsnormalen till den här. Nu är det ingen skillnad vad du väljer på din passare. Huvudsaken att den är över hälften av den här sträckan. Och nu ser jag när jag sätter C där, så den här är längre än hälften. Så jag väljer det här avståndet och håller samma hela tiden. Ritar jag en båge där uppe på pappret och en båge här nere. Och så gör jag motsvarande på andra sidan. Och viktigt att du inte ändrar det här avståndet på passaren nu. Piggen till D. Rita var de korsar varandra. Där korsar de varandra. Och där korsar de varandra. Nu har jag fått två stycken punkter. Två skärningspunkter mellan de här bågarna. Sätt din linjal så att de går igenom de punkterna. Och så ritar du en linje. Nu har jag fått en mittpunktsnormal. Den här linjen är rakt genom mitten på den här sträckan. Och den är 90 graders vinkel. Lycka till med det här!